välkommen till Plugg efter Plugg online. Den här gången är det geometri som gäller. Jag tänkte kika lite grann på ett fenomen som är jätteanvändbart inom geometrin som heter likformighet. Det här kan man använda för att räkna ut sidor i trianglar exempelvis som inte man vet. Och då gäller det att först veta om figurerna är likformiga. Kravet för att man ska säga att de är likformiga är att de för det första ser likadana ut, men också att de då har samma vinklar, alltså lika stora vinklar. Så exempelvis om den vinkeln här, den ska vara lika stor som den vinkeln, som trianglarna ligger här va. Den vinkeln här motsvaras av den vinkeln, de ska också vara lika stora. Och den ska vara lika stora. Fast själva trianglarna är olika stora, så är vinklarna lika stora va. Det är ett krav för att man ska få säga att de är likformiga. Om de är likformiga då, om vi säger att de här är likformiga, så kan man använda det och räkna ut sidor som inte man vet. Och då är det som så att tittar man på de här trianglarna så har sidorna i den triangeln har liksom en motsvarighet i sidorna i den övre triangeln. Så om den där sidan, den längsta sidan, den motsvaras av den sidan i den mindre triangeln. Och sidan A där motsvaras av sidan 2. Sidan 3 motsvaras av sidan B. Va? De har sina motsvarigheter fast de är olika långa. Och då kan man använda det här, om de här är likformiga så kan man använda det genom att kolla vad är förhållandet mellan de här två figurerna. För det är ju så att den här är lite större än den. Och hur många gånger större är den jämfört med den? Alltså hur många gånger längre är sidorna i den jämfört med den? Det ska vi titta på här nu. Vi kan ju inte göra så mycket med tvåan A. Det är inte så mycket att jämföra med. För vi vet ju inte hur många gånger det är kortare är A. Tvåan jämfört med A. Det kan vi inte säga någonting om. Och lika B och 3 säger ingenting. Men trean och sexan, där kan vi få ut ett förhållande va? Så vi börjar med att räkna ut förhållandet här. Och då är liksom mitt tips, ta alltid den stora grejen delat med lilla grejen, precis som man räknar med skala. Ta den långa sidan delat med den lilla sidan, där, den korta. Och då får vi i det här fallet 6 delat med 3. Och svaret blir 2. Va? Då har vi fått fram förhållandet. Det här har vi förhållandet. Det betyder att den är 2 gånger så lång som den, alltså dubbelt va? I det här fallet. Det behöver inte vara 2, det skulle kunna vara 1,5 eller 2,7 eller någonting. Men här är det så jämnt och fint så att den är 2 gånger så lång som den. Va? Nu ska vi utnyttja det för att räkna ut A och räkna ut B. Och då kikar vi A där. Den ska ju vara också då 2 gånger så lång som den. Och den ska ju vara 2 gånger så lång som den. Va? Om det här är likformighet. Va? Då börjar vi med att räkna ut A. A ska ju vara 2 gånger så lång som 2. Ja men det blir alltså 2 gånger 2. Det blir 4. Va? 4 decimeter ska vi skriva också här. Va? Alltså A är 4 decimeter. B då? Den ska ju vara 2 gånger så kort jämfört med den. Alltså den är 2 gånger så lång som den va? Så här kan jag inte multiplicera. Här måste jag göra någonting annat. Så om jag tar den, alltså den gånger 2, då skulle den bli 6. Och det känns ju jättekonstigt va? Så här måste jag ju dela med 2 istället. Jag använder det förhållandet här va? Jag delar alltså. För att få fram B så delar jag 3 med 2. Och 3 delat på hälften, det blir 1,5 va? 1,5 decimeter är den då. Det är ett exempel på likformighet. Och kom ihåg, det behöver inte vara bara trianglar. Det kan vara fyrhörningar och så vidare. Det gäller det här med att de ska ha lika stora vinklar. Så att de är likformiga. Det behöver inte bli så jämnt och fint som att förhållandet är 2 som jag hade här. Utan det kan vara precis var som helst. Men titta, vad är det jag kan jämföra? I det här fallet var det 6:an och 3:an. Dela den stora grejen med den lilla grejen för att få fram förhållandet. Och sen är det bara att köra på. Tackar.